heter Olivia. Och mitt namn är Juli. Idag ska vi se Bräckegymnasiet. Så välkomna med in. Nu är vi inne i plåtverkstaden. Patricia, du har ju valt inriktning plåtslageri. Vad är det ni gör i verkstaden egentligen? Just nu håller jag på och måttar till en huv som ska vara uppe på taket sen. Om ni ser här uppe så är alla tak täckta av plåt och det är det plåtslagaryrket går ut på. Jari är vår plåtslagerilärare. Har du alltid arbetat som lärare? Nej, det har jag inte gjort. Jag har varit ute och arbetat på byggen i många år innan jag kom hit. Mm. Så vilken höjd skulle du säga är den högsta du har arbetat på? Ja, det är någonstans mellan 50 och 60 meter. Den är högsta byggnaden på Sahlgrenska, det höga komplexet där. Det är riktigt högt. Nu har vi kommit till mitt yrke, vilket är snickare. Så häng med in till verkstaden. Här är verkstaden där vi övar oss på att komma ut på praktik. Och då lär vi oss att göra tak, väggar och bjälkar. Här kommer Lasse. Hej! Vad gör du här på skolan? Jag är murarlärare här på Bräcke. Vilken är den roligaste byggnaden du har varit med om murat? Gamla byggnader till sitt fina ursprungliga skick. Det har jag gjort ganska många gånger under de 25 år jag har jobbat som murare. Men jag har hört att du till och med murat Bräcke. Är det sant? Jajamensan. Jag var med här när vi byggde skolan 1993. Så det börjar bli några år sedan. Ta det med Niklas. Vad gör ni här för något? Vi lägger linoleumplattor. Mm. Vi lägger dem på en dubbelättande tejp. Har du lagt många golv i dina dagar eller? Det har blivit många kvadratmeter golv på Bräckegymnasiet och ute också då. Jag är golvläggare i grunden och jobbar nu som golvlärare på Bräckegymnasiet. Vilket är det roligaste golvet att lägga om du får välja ett? Ja, min personliga favorit är att jobba med trä och trägolv. Och det är ju lamellbrädor, det är staplackat golv, det är tiljor och så vidare. Och det är också att man ytbehandlar golvet. Man oljar och lackar och slipar och så vidare. Kan inte du berätta lite mer om hur det är att vara målare? Jo, det kan jag. Det är mycket spackling och måla, typ ofta vit målar man med. Men målar jag ofta som den personen vill ha det. Vad är din favoritfärg att måla med? Ja, det är typ den här gröna, fast lite mer ljusare. Nu har vi kommit till Stora Holm. Här har vi våra större byggprojekt för oss snickare och anläggare. Körban, vad gör du? Jag lägger munsten. Jaha, vart kan man se den här stenen? Vid bland annat gator och torg. Du och jag går ju båda särskild variant. Kan inte du ta och förklara lite vad det innebär? Jo, alltså det är ett vanligt byggprogram. Fast man har en mer teoretisk inriktning också. Så man läser liksom både teori och går bygg som man kan välja efter om man vill bli snickare eller om man vill läsa vidare. Hur har du tänkt göra efter gymnasiet? Ja, jag ska jobba. Mm. Jag själv hade tänkt plugga vidare faktiskt. Så, nu har ni fått följa med oss på rundtur på Bräckegymnasiet. Skulle ni ha några funderingar eller frågor så kan ni höra av er på vår Facebook eller Instagram Bräckegymnasiet. Ha det bra så länge. Hej då!